Här pågår förberedelserna för fullt inför de nya Hamilton-filmerna som just nu spelas in. I träningslokalen utanför Stockholm tränas superteamet som är filmernas stuntmän. Men ytterligare en person lägger även han i hård träning. Och det är Mikael Persbrandt själv som just nu drillas i kampsportens tekniker och världsmästaren i thaiboxning, Rickard Nordstrand. Jag hamnar ju lite här på, vad ska man säga, genom Micke då. Vi tränade lite ihop och sen var det erbjudande som var hans double i den här Hamilton-filmen. Och så vi tränar ihop och så får jag träna med de här stuntkillarna som är här från Frankrike och har gjort väldigt mycket filmer, så det får jobba med de här, det är liksom det roligaste jag gjort på länge faktiskt, det är riktigt roligt. Teamet som tränar Persbrandt och hans body double är några av världens mest erkända stuntmän. Med filmer som Gladiator, Hidalgo och Resident Evil i bagaget så blir det en tuff träning för huvudrollsinnehavaren själv, som dock ser ut att stortrivas i sammanhanget. Pensionärsträningen. PT, det står ju. Pensionärsträningen. Det här är min PT. Min pensionärstränare. På Nacka Kampsportcenter har stuntteamet legat i hårdträning en längre tid och resultatet har inte låtit vänta på sig. Och även om Persbrandt själv är mitt uppe i filmandet så hinner han med en hel del tid i träningslokalen. Ja, jag är nere på 6 när vi börjar filma. Vi kör ju nästan 10-12 timmars dagar på filmen. Sen är det 5-6 pass i veckan hinner jag med. Annars så hinner man till mina familjer och liv eller något annat. Det här är resultatet. Ja, det är kul.